Märit Helmin heter jag och jag är narkosintensivvårdsläkare och jobbar främst på intensivvården men även i viss mån med kardiologiska patienter. Jag upplever att situationen i vården har stadigt försämrats under de senaste åren och att vi just nu befinner oss i någon typ av extraordinär situation så som vi kanske befann oss i förut under sommarveckor eller under influensatoppar, men att det nu har blivit ett kroniskt läge. Och att initialt så fattade man politiska beslut om att minska antalet vårdplatser. Varför man fattade det beslutet är för mig ganska obegripligt. Man kanske trodde att man kunde effektivisera vården mer, och jag vet inte vad man baserade den tron på. Om det var en rent ideologiskt påhitt eller om det de facto fanns någonting som indikerade detta. Men hur som helst så drog man ner på vårdplatser utan att faktiskt matcha det hela överhuvudtaget mot behovet, och det gjorde att man fick för få vårdplatser helt enkelt. Alltså att det inte blir en förändring är för mig obegriplig. Jag har ingen förklaring till det och jag tycker inte att jag är skyldig svaret heller, utan snarare beslutsfattarna. Jag vet inte hur de kan bortförklara eller ignorera all signalering från personalen på golvet. Jag vet inte hur de förklarar bort det. Men så som det ändå framstår är ju som att de inte tror på oss. Det är den upplevelsen jag har. Att de beskriver en verklighet som jag inte alls jobbar i. Och jag beskriver inte en verklighet. Jag befinner mig i verkligheten. Den här enorma ignoransen, eller att man inte blir betrodd, eller att ingen tror på våran beskrivning, det gör ju också att man nästan lite tappar hoppet. Och jag tror att det är också en bidragande orsak till att folk inte stannar kvar och försöker förändra. Därför att de liksom blir bittra och cyniska. Därför att man får inte ens gehör för den verklighet man beskriver. Jag får ofta frågan om vem jag vill liksom belägga ansvaret, och jag skulle jättegärna vilja peka ut den ansvariga. Mitt huvudproblem är att jag inte vet. Och det tycker jag är ett jävla stort problem i sig. Att jag är engagerad i att förändra hälso- och sjukvården. Jag är själv anställd och arbetar inom hälso- och sjukvården. Och jag vet inte vem den ansvariga är. Nästa steg, det är att jag tror att det måste vara en dialog med oss som jobbar på golvet. Min upplevelse är att det försvinner väldigt mycket upp i hierarkin, i maktstrukturen. Det är väl det vi ska fokusera på, att vi inte gör tillräckligt bra för vad vi kan och med de resurser vi har. Istället för att hålla på och jämföra oss och sen slå någon i huvudet med sluta gnäll därför att det är sämre på andra ställen. Ja, men det kommer alltid vara sämre på andra ställen. Vi kan mycket bättre än så här.